tyckte jag hade funderat ut ett så bra skäl. Jag menar det här med prästens rykte. Men du viftade bort skälet. Jag förstår dig. Det var ju lögn. Skälet, det avgörande, är att jag inte vill ha dig. Hör du vad jag säger? Ja, visst hör jag vad du säger. Jag är trött på dina omsorger. Ditt pjoller. Dina goda råd. Dina små ljusstakar och båldukar. Jag är utledsen på din närsynthet. Dina fumliga händer. Din ängslighet. Dina ängsliga ömhetsbetygelser. Du tvingar mig att sysselsätta mig med dina fysiska omständigheter. Din dåliga mage. Ditt eksem. Dina dagar. Din förfrusna kind. Jag måste äntligen ut ur bråten av idiotiska omständigheter. Jag är trött på alltihop. Allt som har med dig att göra. Varför har du inte sagt något förut? Jag är väl uppfostrad. Ända från födseln har jag fått lära mig att kvinnor är högre väsen. Beundransvärda varelser. Okränkbara martyrer. Och din hustru? Henne älskade jag. Hör det? Jag älskade henne. Jag älskar inte dig, för jag älskar min hustru. När hon dog så dog jag. Det är mig fullkomligt likgiltigt om livet fortsätter eller vad som händer henne. Fattar du vad jag säger? Jag älskade henne. Och hon var allt det som du aldrig kan bli, som du ideligen försöker att vara. Det blir bara fult och parodiskt när du härmar hennes beteende. Jag kände henne inte. Det är bäst att jag går. Det är bäst att jag går innan jag säger värre meningslösheter. Finns det värre? Låt bli att gnugga i ögonen sådär. Förlåt. Titta du. Jag tål nog. Jag kan knappt se dig utan glasögon. Du är alldeles suddig. Ansiktet är som en vit fläck. Du är inte riktigt verklig. Ja, jag förstår nu att jag har gjort fel. Hela tiden. Ja, jag måste gå nu. Jag ska tala med fru Persson. Varje gång jag har känt hat mot dig så har jag ansträngt mig att förvandla hatet till medlidande. Inte klarar du dig. Du går under, köraste Thomas. Ingenting kan rädda dig. Du kommer att hata livet ur dig själv. Kan du inte vara tyst? Kan du inte lämna mig i fred? Kan du inte tiga?